Här vid datorn, för vi streamar ju även det här föredraget ikväll. Jag ska snart lämna över ordet till Svante. Ni vet kanske vid det här laget, några av er i alla fall, att vi kör de här tisdagskvällarna på museet. Och det är ju härligt med ett länsmuseum, för det kan ju verkligen vara spridning i de föredragen och de aktiviteterna vi har på de här tisdagskvällarna. Från det allra äldsta till det senaste egentligen. Så det visar lite på bredden i länsmuseernas verksamhet. Och det är väl kanske få, ska jag faktiskt erkänna, få föredrag i höstsäsongens program som jag har sett fram emot så mycket som kvällens föredrag. Oerhört kul att Svante Fischer är på plats. Som är bäst i landet på det som man ska berätta om. Så är det verkligen. Det ska bli jättekul och också väldigt kul hur man har pratat med Svante igår under dagen och man ser på den egna samlingen med lite nya ögon, med ny blick när man hör all kunskap som kommer från Svante. Så varmt välkomna och så lämnar jag ordet till dig helt enkelt. Tack. Man bad mig hålla ett föredrag här och man gav mig en föredragstitel, Guldet i Blekinge. Jag ska prata om guldet i Blekinge, men som jag påpekade tidigt så är det så att för att kunna prata om guldet i Blekinge så måste vi gå igenom en massa saker, hur man ska förstå guldet i Blekinge och hur man ska tolka guldet i Blekinge. Kort om mig själv så är det så att jag är biträdande redaktör för en publikationsserie som heter Stockholm Studies in Late Roman and Early Byzantine Solidus Coinage, som ges ut på numismatiska forskningsgruppen vid Stockholms universitet. Jag är docent i arkeologi vid Uppsala universitet, men jag är inte aktiv där, utan det här är vad jag gör. Och forskningsprojektet vid numismatiska forskningsgruppen är i sin tur finansierat av Gunnar Ekströms stiftelse och Sven Svenssons stiftelse. När man annonserade mitt föredrag på Blekinge museum så kom det med den här klatschiga, hur ofta tänker du på romarriket? Den har ju varit ganska mycket på tapeten på sistone. Och jag är en av de som tänker på romarriket varje dag. Jag till och med försörjer mig på att tänka på romarriket varje dag. Men för att kunna göra det måste jag även förmedla mina resultat om hur jag har tänkt på romarriket. Och en kort motivering i fyra steg är: vårt förflutna är det enda vi har att jämföra med. Vi vet inte hur framtiden blir. Romarriket är den enda imperialistiska supermakten med en miljonstad som vi har direktkontakter med i förhistorien. Det finns inga andra miljonstäder förutom Rom innan Peking på 1600-talet, och det dröjer ända till 1700-talet innan man kan resa dit. Våra direktkontakter med den här imperialistiska supermakten, de blir som mest intensiva när den är som svagast och farligast. Då, helt plötsligt, kan vi påverkas och påverka den. Och sen, de bästa bevisen vi har för de här direktkontakten, det är guldmynt, så kallade solidi. Och de bästa bevisen bland solidi, det är de som är stampkopplade, som kan knytas till Italien. Och då börjar vi, och nu får ni tåla lite att jag har klippt in från föredrag som har varit på engelska, så texter kommer ofta vara på engelska, men jag kommer förklara på svenska. Vad är då en solidus? Jo, det är ett romerskt guldmynt som introduceras under kejsar Konstantin. En solidus är 1/72 del av ett romerskt pund. Ett romerskt pund är ungefär någonstans mellan 325 och 328 gram. Det kanoniska räknepundet är 326,6 gram. Det här kan man diskutera i timmar, jag tänker inte trötta er med det. Men det är kort sagt så att de räknar i dussin och tjog och så vidare. Och solidus är helt enkelt en viktenhet. Man slår solidi av 24 karatigt guld, så kallat obrutium. Och för de flesta människorna i romarriket och i romarrikets periferi är det här så nära man kommer kejsaren. Det är hans bild i guld. Det blir inte bättre än så här för 99% av människorna. Och
På framsidan ser vi då kejsaren. Och först så står det då DN, Dominus Noster, vår herre. Sen kejsarens namn. Och sen så står det PF Aug, Pius Felix Augustus. Alltså trogen, lyckosam, vördnadsvärd. På baksidan varierar motivet ibland. I det här fallet är det Victoria, segergudinnan med det kristna korset. Victoria är en av de få hedniska gudinnorna som man behåller i den kristna ideologin i romarriket. Och sen under så står det då komob, komitatensiskt obrytium, det vill säga officiellt rent guld. Nästa fråga är då, vad är då en solidus värd? Då finns det här slavhalsjärnet på Nationalmuseum i Rom. Och på den inskriften, sil är alltså corpus för inskrifter på latin. Det är textkatalog helt enkelt. Fugi tenimi cum revoca veris me domino meo sonini acipis solidum. Den som tar mig på rymmen och återbördar mig till min herre, soninus, han får mottaga en solidus. Och då tänker man, okej, de mäter människoliv med den här myntenheten. Men den här slaven är värd mycket mer, det här är bara försäkringssumman. Det är ju inte hela hans mansbot man betalar ut om han är på rymmen. Nästa grej vi måste reda ut är, vad är då en stampkoppling? Jo, en stampkoppling, här har vi en bild på ett senromerskt myntverk. Där myntmästaren sitter och slår med en överstamp och en understamp. De här gjutna flanen som är ungefär som blanka poletter. Och stampkopplade mynt kan säkert sägas ha ett gemensamt ursprung. Någon gång har de slagits av samma verktyg. Det kanske kan gå flera år emellan. Men någon gång har de i alla fall träffats av samma verktyg. De här verktygen ambulerar sällan. Det är ganska slutna miljöer, de här kejserliga myntverken. Och man är bekymrad om säkerheten i dem. Så att vill vi spåra sammanhang och meningsfulla kontexter så har vi en möjlighet att göra det via stamkopplingar. När man spårar stamkopplingar, här har jag då tagit ett exempel från San Mamiliano-skatten i Toscana och Övertorp på Öland. Och då tar jag obversen. Det här är då ett mynt slaget för kejsar Valentinianus den tredje. Och sen så tar jag då och lägger den ena i blått, den andra i gult. Så gör jag dem transparenta och lägger dem över varandra så jag får en tredimensionell effekt. Så kan jag se om de är slagna med samma verktyg. Nu är det här optimala omständigheter. Här, det blir inte lättare än så här. Problemet är att man ser dem inte alltid jämnt. Stampen kan bli utsliten. Italienarna har ett ord, conio stanco, den trötta stampen. Sen är det så här att om myntmästaren är missnöjd med stampen, då kan han slå igen. Och han kan slinta och så vidare. Så här har vi en ganska knepig variant, bara för att visa. Vi har en dubbelslagen solidus från San Mamiliano-skatten. Sen har vi en enkelslagen solidus från Åby-skatten på Öland som någon dessutom har klippt. Därför att de har tänkt, ja men flanet är så stort så att ingen kommer se skillnad. Så pillar jag bort 0,2 gram, det är ingen som kommer diskutera med mig. Nå, de här solidusmynten, saken, varför är de så användbara om vi ska tänka på romarriket utifrån vårt perspektiv? Jo, det är så att i Skandinavien har vi extremt mycket solidi. I den bemärkelsen att antikvariska myndigheter har fått tag i dem. De finns på museer, de är rapporterade och så vidare. Det är inte att säga att vi har mer solidi än andra länder. Det är bara det att de har blivit tandguld i de andra länderna därför att där man kunnat plundra fritt. Va? Det är det. Det är inte så att vi är exceptionella. Det är att vi har en exceptionell antikvarisk tradition i Skandinavien som gör att vi kan spåra det här. Vi hade dessutom tur
att en norsk-amerikansk forskare som heter Joan Fagerly kom hit 1958 till 1961 och gjorde en jätteinsats med ett stort katalogverk där hon undersökte alla mynten stereoskopiskt, alltså med motsvarigheten till Viewmaster, för att hitta alla stampidentiteter. Då kommer nästa fråga. Vad gör då alla skandinaverna i det sena romarriket och hur kan vi bevisa det? Jag menar att det här är ledtråden. Vi kommer sist. Hunnerna, visigoterna, ostrogoterna och så vidare, de har redan varit där. Vi är längst bort, lägst i rang, vi kommer in som eftersläntrare. Den vetenskapliga metoden för det här är i form av en tratt, så att säga. Jag spårar de stampkopplade mynten som vi hittar i Skandinavien tillbaka till skatter och myntverk på kontinenten för att försöka spåra händelsesammanhangen. Här är ett exempel. Här har vi myntorterna Arelate, Mediolanum, Ravenna och Aquileia i södra Frankrike och norra Italien i Pådalen. Alltså Arles, Milano, Ravenna och Aquileia. Här har vi myntskatter i Italien. De ligger i ganska nära anslutning. Här har vi det romerska vägnätet. Det finns en uppenbar kausal relation mellan myntverk, skatter och vägnät. Nu ska vi bara spåra dem hem också. Och då måste man ha tur. 2004 hittar man det jag har beskrivit som alla öländska skatters moder. San Mamiliano-skatten i Sovana. Helt intakt under ett kyrkgolv. Och det var väldigt duktiga italienska numismatiker som publicerade det här 2014. Och då kunde jag stamkoppla den till Björnhota-skatten på Öland, Åby-skatten och så vidare. Sen när jag hade en tillräckligt stor databas med alla mynten med stamparna registrerade efter katalogtyper, då kunde vi börja jobba på riktigt. Och då är det så här att man får se det som en tratt, så att säga. Och det här är lite knepigt, men jag ska försöka vara tydlig. Vi ger alla mynten en färg efter där de är hittade. Sen är det så här att om ett mynt delas ut i Italien, förs raka spåret hem till Sverige och någon stoppar den i backen första de gör när de kommer hem, då är den fortfarande närmare händelsens centrum när myntet producerades än det myntet som åker runt i Italien och går från hand till hand. För det myntet kan cirkulera i 50-60 år till. Så att våra mynt är inte sämre bara för att de är hittade i periferin. Det ska man ha klart för sig. Vi kan fortfarande förklara kausala politiska händelser och sammanhang i Italien utifrån fyndmynt i Sverige. Nästa steg är att man bygger en databas med de här färgkoderna. Det man gör då är att man visar hur de klustrar sig. Det första vi ser här är att Öland och Italien tycker om varandra och vill ligga nära varandra. Nästa sak vi ser är att Mälardalen som är knallblått och Gotland som är ljusblått, de vill ligga i ett hörn för sig själva tillsammans med en liten grupp från Italien. Och det här är spännande därför att det man inser det då är att ölänningarna har inte åkt samtidigt som gotlänningarna eller Mälardalsborna. Man åker i separata expeditioner. Man är inte kompanjoner, man är konkurrenter. De här människorna drar inte jämnt med grannen. Om vi ska se sen hur man rent aktivt kan gå in och se på fältet i Skandinavien, hur det här avspeglar sig, så kan vi ta Caesar Libius Severus. De klustren finns i stort sett enbart på Öland, Italien och en skatt i Belgien. Slår vi ut dem på Öland, då hamnar nästan alla i Mittlandskogen. Med andra ord kan vi vara ganska säkra på att de som har tjänstgjort under Caesar Libius Severus på 460-talet i Italien, det är ölänningar.
Nu ska vi sluta på ett ännu större plan. Här har vi gjort en databas över alla regioner. Från Medelhavet upp till Skandinavien. Och då blir det intressant därför att skatter i till exempel Algeriet ligger inte samtidigt som skatter i Britannien. När skatterna hamnar i backen hos dem, det är vid olika tillfällen med olika mynt för olika kejsare. Det finns alltså inte normal cirkulerande guldmyntsekonomi. Va? Det är inte så den här ekonomin fungerar på den tiden. Och då ska vi försöka förstå sammanhanget hur vi överhuvudtaget får tag i de här. Och då är det någonting som kallas för Sösdala-horisonten. Det här är en grupp av ryttarutrustningar som finns från Högom i Medelpad utanför Sundsvall ända ner till Rumänien. Och de här ryttarutrustningarna är, de är liknande varandra. De är inte exakt likadana. Det är liksom inte så att man går till ett gemensamt mobiliseringsförråd. Va? Utan alla skapar liknande utrustningar och härmar den klassiska romerska militärutrustningen. Ett exempel från Småland då. Här har vi Aneby-medaljongen. Där vill man imitera kejsaren. Men man vill också ha en bild av sig själv. Och sen det mest fantastiska fyndet. Nämligen det på Kanalgatan mitt inne i stan i Jönköping. En hel sån här ryttarsadel nedtryckt i geggen. Vi kan titta på Högomryttaren utanför Sundsvall. Och rekonstruktionen från Berkasovo-ryttaren i Serbien. Vi kan titta på Tunalundsmedaljongen i Uppland och Möjbrostenen i Uppland från samma tid. Återigen kommer det här idealet om ryttaren som kan komma åt guld nere på kontinenten om och om igen. Och sen så kommer det här helt fantastiska men ganska bortglömda fyndet från Grimeton i Halland där man har slaktat en Berkasovo-hjälm och deponerat tillsammans med ett svärdshjält. Och då ställer man sig frågan, jaha, när började man förstå de här sammanhangen? Och det är intressant. Redan Rudbeck i Atlantica, han ljuger hejfriskt och påstår att Atlantis låg här i Skandinavien och så vidare. Men en sak har han begripit. Och det är det att när man river befästningsvallarna vid Kalmar slott på 1690-talet så kommer en solidusskatt upp. Och han förstår att det här är en tribututbetalning under kejsar Theodosius den andra. 1978 hittade man en solidus för Theodosius den andra i Halltorps socken utanför Kalmar. 1976 hittade man Chikanskatten i Ungern. Det är den största hunnerskatten vi känner till på 1439 solidi. Solidusen från Chikans är visserligen dubbelslagen, men det är ingen tvekan om att de här två mynten är stampidentiska. Det här är samma utbetalning. Nu måste vi gå in på frågan hur man tolkar de här guldfynden. Och när vi hittar guld i marken i Sverige, hur gör man då? Jo, då finns det något som kallas för survivorship bias. Det här är en bild av ett amerikanskt bombplan. På bilden har man indikerat var bombplan som har återvänt från bombräder i Tyskland har blivit träffade av luftvärnseld. Därför att man var bekymrad över att bombplanen blev nedskjutna. Så man tänkte att vi måste bepansra dem och vi måste göra någon form av statistiskt urval hur vi kan skydda bränsle, tankar och piloter och så vidare. Då var det en matematiker som påpekade att vi tänker fel. Vi tittar bara på det som har kommit hem. Och vi tror att vi ska kunna förstå vad som har hänt utifrån de skadorna som har kommit hem. I själva verket är det så att de skadorna på motorerna och tankarna och stjärtfenan, det är de som har fått planen att gå i backen. De är lika representativa för urvalet. Så här kommer den. Här är de rapporterade fyndmynten. Det här är vad vi tror är det representativa urvalet. Det där är det som saknas. Och nu ska jag illustrera med ett exempel från Skåne hur problematiskt det här är.
när vi ska säga någonting säkert om guldmynten. I Skåne har man hittat 31 solidi. Det är 140 gram guld. Man har hittat 5,5 kilo omyntat guld. Vad är vad? Hur mycket av det omyntade guldet är nersmälta mynt vi inte kan se längre? Förstår ni då komplexiteten i det här? Att när vi har mynten, det går inte att säga nej, men de har inte deltagit i den räden för de har så få solidi. Det vet vi faktiskt inte. Om vi tittar på Småland, Skåne och Blekinge tillsammans så blir bilden väldigt komplex. Det vi ser är att mynten hittar vi vid kusterna. Det nersmälta guldet, alltså guldspiraler, hackguld, brakteater och så vidare, det hittar vi inåt landet i Skåne och Småland. Vi har än så länge egentligen inte hittat något i den här utsträckningen förutom i Västra Vång i Blekinge. Vi kommer till Västra Vång, men jag är tvungen att tvinga er igenom alla de här jobbiga tankesätten för att vi faktiskt ska förstå vad det är vi har hittat i Västra Vång och hur vi ska tänka på det. En annan sak är då ryttarutrustningarna som man hittar i Sösdala och Jönköping långt inåt landet. Vi har fortfarande inte hittat sånt i Blekinge. Det finns förmodligen, men vi har inte hittat det. Under många år så tog numismatiska forskningsgruppen i Stockholm och gjorde så kallade landskapsinventeringar. Man räknar upp hur många romerska mynt, hur många denarer, hur många senromerska mynt, hur mycket omyntat guld man hade hittat och så vidare. Och framförallt så gjorde man en annan sak. Man räknade upp totala mängden fyndmynt. Nu blir det spännande. Man har alltså hittat 30 000 fyndmynt i Småland som är en fattig bygd med inte mer än 20 solidi. På Öland har man bara hittat 18 400 mynt. Man har hittat 25 solidi enligt den här och det är över 400 på Öland i själva verket av solidi. Man har 9 kilo guld på Öland men bara 624 gram i Småland. Så att återigen, nu är vi tillbaka till det här med fyndmaterialet. Om man lyckas hitta 30 000 mynt i Småland, då borde ändå fyndmängden vara representativ. Saken är den, de har inte haft det här myntade guldet. Ölänningarna har kommit åt det, även om de lyckas smälta ner hela 9 000 gram. Det är flera tusen solid de har smält ner. Om vi tittar på Blekinge så är det så att vi har bara 7 000 fyndmynt just nu. Och vi har bara 9 säkra solidus fynd. Och vi har kanske 100 gram omyntat guld. Så Blekinge spelar i Gärdsgårdsserien fortfarande. Men återigen, nu har vi börjat förstå hur stora mörkertalen är av vad vi kan säga säkert och inte. Och hur lite vi vet. Det här är Timboholmsskatten. Den är hittad i Västergötland. Det är en fullständigt fantastisk skatt därför att den är helt odelad. Var tredje ring väger jämnt i gyllental mot de följande ringarna. Det här är den skatten med vilken man väger alla andra skatter. Totalt i Sverige har vi då ungefär 60 kilo guld från förhistorien. Det är över 13 000 solidi. 20 kilo hittar i Västergötland. Nu kommer den spännande kuggfrågan. Hur många solidi har vi hittat i Västergötland? 3. Tureholmsskatten, jag vet inte hur många som är här från Mälardalen, men det här var en fullständigt fantastisk skatt som familjen Bjelke hittade vid slottet Tureholm. Gustav III köpte bara de föremålen som hade konterfejer eller mönster på sig. Familjen Bjelke la ett nytt koppartak på slottet, och sen köpte de ostindisk porslin och sen var pengarna slut. Så var det med det. En annan sak som jag ofta får fråga om med italienska kollegor är att ja, men ni måste ju ha, ungefär som H.C. Andersens 300 i eldugnet, en trimetallisk ekonomi med guld, silver och brons. Och jag har då räknat ihop de 40 största
folkvandringstida kontexterna med silver i Skandinavien. Och det är inte mer än 39 kilo just nu. Det här mörkertalet är själva verket enormt. Därför att man har inte vägt silverföremål på museer på samma sätt som guldföremål. Det här är helt enkelt ett tråkigt forskningsprojekt där projektanställda måste sitta med en grannvåg i flera år innan vi kan komma fram till. Men rimligen, proportionen guld mot silver brukar man standardmässigt säga är 1 mot 14. Det ger kanske en idé om hur stort mörkertalet är. En annan sak som vi har fått dryfta är att tidigare har numismatiker försökt göra gällande att ja, men det är så mycket guld och så lite solid så man har nog importerat omyntat guld. Och då får man ju en knepig bevisbörda. För vi måste på något sätt visa, jaha, om det här omyntade guldet är importerat, hur kan vi visa att det ens är importerat? Och då finns det ett guldföremål med en romersk punsad stämpel på, som vi säkert kan säga är romersk i Danmark, men det är den enda. Vi har en samma sorts stämpel på en silvertacka från Kaiser August i Schweiz här, för kejsar Licinus. Den där P-3 betyder a pondo tres, från 3 pund. Så vi kan säga, jo, med ett föremål går att säga, ja, det har kommit omyntat guld på 300-talet i Skandinavien. Men sen då? Och då kommer en spännande fråga. Hur ser en romersk guldtacka ut när man börjar slå solid i istället? Jo, de ser ut så här. Och man känner bara till 20 stycken i hela världen. Och det är inte kejsarens namn på dem, det är kontrollstämplar. Däremot, här, man har bara hittat dem på 2 ställen i Rumänien. Sen har de spridits ut på museer via antikhandlare. Va? Men det är då 3 kejsare. Det är Gratianus, Valentinianus den andra och Valens. Så att vi vet ganska säkert att de här barrarna gjorde någon gång på 370-talet. Så med andra ord så finns det inget distinkt fysiskt bevis på romerska omyntade föremål som kommer till Skandinavien, utan det måste vara myntan. Om vi går till Hildebrands lid, för den har alla läst, år 830, så är det raderna 33-35. Vanter då ar arma vuntana bauga, keisringe getan, so ima seder koninkahap hunju drochten. Vindade han då av sina armar de lindade bågarna, eller ringarna, gjorda av kejsaringar, alltså guldmynt, som så honom konungen gav hunnerdrotten. Så på 830-talet på fornhögtyska har man koll på att barbariska krigsherrar har smält ner kejsarmynt och gjort det till omyntat guld. Så mycket kan vi säga säkert. Nå, hur ser det ut i Skandinavien då? Vad har vi för bevis på att man faktiskt har gjort det här? Jo, det här är detektorfynd från Sortemulde på Bornholm. Och det är ju nästgårds, kan man ju tycka. Och man har även smält ner denarer. Och man har blandat denarer och guld för att göra legeringar och så vidare. Det är väldigt väl detekterat på de här områdena. I och med att man har en annan lagstiftning i Danmark. Men vi ska titta på grejer från Öland också, så att vi får en tankeställare kring det här. Här är en 300-tals verkstad i Skedemosse på Öland. I den låg den aureus för Faustina den yngre. Man har alltså haft ett långt mycket äldre guldmynt man har velat smälta ner. Det är ganska intressant. Tittar vi i Triberga så hittar vi spiralguld, vi hittar mynt. Vi hittar romerska silvertallrikar och vi hittar denarer. Vi hittar även andra verkstadsgrejer och vi kommer till det här. Tittar man på Västergötland, nu blir det riktigt spännande. Det här är ju stället som inte ska ha några hål i det. Där finns istället Djurgårdsängsskatten. Det här är den största silverskatten i hela Sverige. Varje sån där tacka väger 150 gram.
Och de är avsedda för att göra stora dräktspännen med. Och Djurgårdsängsskatten får en ganska bortglömd tillvaro idag i guldrummet. Här är min kollega Lennart Lind som står och tittar på den. Tänkte vi skulle ta en översiktsbild av Västergötland så vi förstår det här sammanhanget. Stjärnan i mitten är Djurgårdsängsskatten. Den ligger mitt i smeten. Det finns bara tre sål i det. Närmaste sål är utanför. Det är nere på småländska höglandet i Holmåkra. Och ändå så är det så att de som har kontrollerat silvret på Skaraslätten, de är uppenbarligen de som är centralorten. Det är de som har kontrollen över det här. Man har även stora ryttarutrustningar. Sen är det så här att både i Västergötland och Gästrikland så finns det såna här skatter. Ringguld och så bara en solidus. Och det här gjorde mig väldigt nyfiken. Varför har man sparat en solidus? Och varför har man huggit upp allting till den milda grad i till exempel Rångstad? Och då går man tillbaka till de tråkiga Excel-arken och tabellerna och sitter och klurar fram och tillbaka. Och då inser man att, jo du, ett mynt väger exakt en 32 del eller en 30 del i de här skatterna. Och då börjar man förstå logiken bakom varför folk vill smälta ner mynten. Spiralguldet är legerat, det är inte lika rent, det är inte lika värdefullt. Myntet är fullödigt. Den som sitter på ett mynt, han bestämmer vilka vikter som är korrekta och inte. Han har ett diskursivt monopol. De andra kan ju inte säga mycket annat därför att de har inga mynt. Men de vill gärna ha en bit spiralguld av den här personen. Så att det finns ett logiskt intresse att de som för hem guldet, att man samlar in mynten och att man deaktiverar dem, man förstör dem, man tar bort dem ur cirkulation. Man försöker centrera och bevara makten. För det finns ingen farligare än någon som kommer hem med militära erfarenheter och myntat guld. Den personen kan ställa till med riktiga problem i såna här släktsamhällen. Så att med det här förstår vi att guldet har inte cirkulerat i någon större utsträckning. Man har hela tiden försökt samla på sig guldet och få bort guldet. Man gömmer guldet, man håller det undan från folk. Och den andra är den att processen att gömma undan och deaktivera guldet, det har skett i Skandinavien. Det här är inte ett importerat fenomen. Nu förstår vi helt plötsligt vad det här är för något. Här i Västra Vång har man klippt sönder en solidus. I Västra Vång har vi en verkstadsskatt. Alla de här fynden är hittade på en yta som inte är större än 7 kvadratmeter. Och vi kan återskapa eller få en bild av ungefär vad det här är för föremål, några av dem, och vilken dignitet de har. Framförallt är den här helt fantastisk. Det här lilla filigranfragmentet, det är alltså motsvarande man hittar i Östhögen i Gamla Uppsala. Det är ett föremål av oerhört hög dignitet. Och lik förbaskat har man bestämt sig för att klippa det i små bitar och smälta ner det och ha sönder det. För det är uppenbarligen viktigare än att bevara det här hela föremålet. Samma sak här. Vi kan säkert säga utifrån den där runden och det där att det är kejsarens paludamentum, alltså hans mantel med ett spänne på. Så vi kan säkert säga, för det där motivet på mynten, det finns bara mellan 425 och 465 i Italien. Så nu kommer vi in på, äntligen, nu har vi kommit hela vägen hit, för nu är ni med. Nu kan vi gå in på den publikationen som komma skall, nämligen om solidusmynten i Blekinge och vad de betyder. Och först har det varit väldigt mycket jobbiga arkivstudier som jag inte tänker trötta er med. Och vi går tillbaka till kartan. Och då är det så att
Det är lätt att säga, jo men de här sakerna grupperar sig i östra Blekinge därför att det har alltid varit kung Valdemars segerled och så vidare. Samtidigt kom Västra Vång väldigt nyligen och de guldfynden kom först 2017. Vi har uppenbarligen, även om det är i liten skala, hittat en plats där folk är mäktiga nog att sitta och konsekvent deaktivera mynten. Det är en viktig slutsats. Men vi ska börja med de dåliga nyheterna. Och det är det första fyndet från 1817-1838, nämligen målen, den skingrade skatten från kyrka. Och den totala katastrofen det här innebär för vår förståelse av guldet i Blekinge. Om vi tittar på de föremålen som vi vet eller vi kan anta kommer från den här skatten, så blir det väldigt jobbigt. Därför att det är inte mindre än 5 stycken hängen, varav en solidus för kejsar Theodosius den förstes femte våta år 384. Ett väldigt ovanligt mynt. Och ett bältespänne. Och de här föremålen, alla, skiljer sig på en rad punkter. De är till för att bäras. De är till för att synas. Det här är inte det klassiska klippa sönder och gömma i backen och hålla undan från andra människor. Det här är högmod och skryt. Och det måste ligga stor politisk makt bakom det. Annars törs man inte gå runt med det här på sig. För man blir inte gammal om man inte har någonting att backa upp den sortens attityd med. Det intressanta är också att det är bara en solidus och resten är brakteater. Och sen att vi har ett stort silverföremål för en gångs skull från målen. Ja, vad är det som har hänt då? Jo, den så kallade Karlskrona-kretsen kom emellan. Och det här är då en grupp människor. Det är kronobagaren Carl Gustav Aspegren. Eller Gustav Kasten Aspegren. Det är apotekaren Moses Söderström. Det är konstruktionslöjtnanten Carl Daniel Pettersson. Det är Söderströms kompanjon och sedermera konkurrent Salomon Adam Smith. Och det är guldsmeden Axel Gabriel Estberg. Och sen så är det Moses Söderströms yngste son, Wilhelm Söderström, major i marininfanteriet. Sen finns det andra människor som hänger ihop med de här på ett eller annat sätt som jag kan knyta. Och det är då professor Christian Jürgensen Thomsen i Köpenhamn. Det är professor Anders Lindfors i Lund. Sen finns det andra samlare som på ett eller annat sätt kan kopplas till stora myntsamlingar som är lite småsuspekta. Bland annat spritsmittens son Otto Smith som är direktör för Karlshamns flaggpunsch. En stor myntsamlare. Här har vi apotekaren Moses Söderström i början av sin karriär och på slutet av sin karriär. Och det är tydligt att han vill markera sitt välstånd när han låter sin son, fotografen Bror Adolf Söderström, dokumentera honom med en gigantisk klackring och en stor guldkedja. Här har vi hans yngste son, majoren Wilhelm Söderström, vars stärbhus dels köptes av Länsmuseet i Blekinge, dels av Statens historiska museum. Sen kommer en annan sån här tragisk historia. Och det är professorn i historia Anders Otto Lindefors. Det finns en kort notis som den danske numismatiken Balling har med i sin publikation. Och det är en efterligning av en solidus. Och till fornsakskommissionen i Köpenhamn har professor Lindfors år 1818 sänt in en blyavgjutning av en solidusimitation med infattning och ögla som kort dessförinnan har hittats i en gravhög i Blekinge. Det antogs vara en imitation av Theodosius eller Arkadius myntning, men inskrifterna var förvirrade. Det har inte gått att hitta blyavgjutningen, det har inte gått att hitta det här föremålet säkert. Det vore väldigt spännande att veta vad det här är för någonting och var det kommer ifrån.
En teori är att det kan vara det här myntet för Theodosius den första som har hamnat i oldsakssamlingen i Köpenhamn via apotekaren Salomon Adam Smiths dödsbo 1860. Men nu viker vi av in på de här väldigt komplicerade detektivarbetena jag har fått sitta med. Det är ju ganska nedslående för att det är så mycket som är borta ur de här skatterna. Här har vi då Otto Smith. Otto Smith är ganska intressant därför att han vill egentligen bli forskare och akademiker och studera på universitetet i Tübingen. Sen är han tvungen att ta över spritsmitten, alltså sin fader Lars Otto Smiths spritimperium, i en stor familjekonflikt. Och när han har tillräckligt mycket pengar så börjar han att samla på egyptiska föremål och mynt. Och han bygger upp en jättelik myntsamling. Och han vill egentligen inte vara spritdirektör. Så att han donerar den här gigantiska myntsamlingen till Kungliga myntkabinettet i Stockholm för att sen bli invald som korresponderande ledamot i Vitterhetsakademin. Och sen är han nöjd med det. Och där är han ute ur sagan, trodde han. Vårt problem är att det finns 20 solidi i den här samlingen. Vi kan inte säkert säga att han inte har fått tag i dem i Blekinge. Inte alla, men några. Det här är en person med mycket pengar och god lokalkännedom i Blekinge. Om vi tar då det här sista, här är några av de här, att man påstår att målenskatten ska komma till Salomon Smiths händer, men det kan inte bevisas och så vidare. Så att här är vi fast, va? Vi går till något roligare istället. Och det är ett fynd som gjordes 1865 vid gården Attanäs nummer 12 i Torhamnssocken. Och det är slaget för kejsar Julius Nepos. Han är en av de sista västromerska kejsarna och jag har lyckats hitta stampidentiteter till den här som kopplas till Vedrin-skatten i Belgien, som är också en sån här viktig skatt som är som ett nav i det här solidusnätverket. Och tyvärr en som har gått på auktion som är dekontextualiserad. Sen är det väldigt spännande. När Wilhelm Söderström dör och dödsboet går på auktion med Carl von Feilitzen som dödsboförrättare, så går Statens historiska museum in och köper en solidus. Där finns det faktiskt en beskrivning av fyndets plats och datering. Och det är den 16.11.1881, ett guldmynt över en ort i vikt hittad av en bondeson i Ramdala socken och Torhamnssidan till gården något på Berghäll eller dylikt. Det här har inte varit... Det här myntet bara hamnar i den systematiska katalogen på Historiska museet. Tills Joan Fagerly kommer dit på 50-talet, 60-talet. Sätter sig med ett stereoskop och upptäcker att det är stampkopplat till ett mynt från Gotland. När jag började med det här forskningsprojektet så trodde jag att jag kommer ju hitta sådana där stampkopplingar i stora skatter nere på Balkan eller i Italien eller så vidare. Vi har inte lyckats hitta stampkopplingar till de här två. Och det intressanta är att han saknar näsa, men det är för att stampen är trött helt enkelt. Det är inte att stampan är dåligt slagna, utan stampen är trött. Man har till och med dubbelslagit. Ni ser att det är två kanter i marginalen på vänstra sidan där och på högra sidan på det från Gotland. Utan det vi misstänker här är att det har varit någon form av riktad utbetalning under kejsar Anastasius som Blekingeborna och Gotlandsborna har kommit åt på något sätt. Mer vet vi inte. Nu ska vi gå över till de riktigt roliga solskenshistorierna och vi börjar med den bästa. 2016 satt jag på myntkabinettet på Slottsbacken och gick igenom förra myntdirektören Ulla Westermarks kartotek. I det kartoteket hittade jag ett kuvert med avsändare Greta Åberg på Rindögatan 48, två trappor och ett gammalt Stockholmsnummer. Det låg ett urklipp i. Det är ett tidningsurklipp där man nämner att man har hittat det här föremålet och man frågar vad det kan vara värt. Personen som svarar säger, det här är en guldbraktiat, lämna genast in det till ett museum. Ingenting hände. Det jag ser med en gång, i och med att jag jobbar med det här, är att det här är en jubileumsolidus slagen för kejsar Valentinianus den tredje år 435.
Så jag tänker, ja, det är väl bättre att göra något vettigt med det här. Så jag publicerar urklippet i en publikation om guldgubbar. Genom försynen kontaktar Mikael Henriksson mig och säger, du, jag tittar på din artikel och det här konstiga urklippet. Det råkar vara från året runt 1977. Och jag sitter här med myntet framför mig. Därför att det är en vänlig människa som har lämnat in det här myntet till oss. Så vi har räddat det för forskningen. Skulle du inte vilja kunna skriva något om det här? Jo, säger jag. Och jag har naturligtvis lagt ganska mycket krut på att försöka veta mer om kejsar Valentinianus den tredje tionde våta. Så nu kommer den. Och det är så att i Rom och Ravenna firar man kejsar Valentinianus den tredje tioårsjubileum, hans decennalia. Och på något vänster så kommer just de här ganska ovanliga mynten till Skandinavien i en klumpsumma, i en direkt utbetalning. Det är ganska svårt att hitta belägg för Valentinianus den tredje tioårsjubileum. Jag har lyckats hitta en steninskrift i lapidariet i Sant' Agnese Fuori le Mura i Rom. Men det är den här grejen som är sensationen. Man gick med metalldetektor på Forsängsjö i Sörtemur och man trodde man hittade ett avgasrör till en moppe. Ostutningshåll. Sen bestämde man sig, oj, det här är nog en romersk silvertallrik ändå. Vi kanske ska vara lite försiktiga. Och så röntgade de den. Då upptäckte de att prydligt uppradade inne i avgasröret låg alla de här föremålen. Och de bara, ja, vi bänder upp det här lite försiktigt och pillar ut dem med en pinsett. Och då är det så att det är inte mindre än 5 brakteater, 6 solidi, 4 hängen och sen filigranpärlor. Det är ganska hög dignitet. Och samtidigt är vi tillbaka till den här märkliga grejen. De har valt att deaktivera den här. De ska ha det här till någonting annat. Mer pietet än så har de inte. När jag började rota i det här, 1992, skriver Philip Grierson, den solidusforskningens nestor på den tiden. Very rare, only 4 specimens in the Dumbarton Oaks photophile. Jag har fått tag i 36 stycken. Och nu blir det spännande. För att då har jag då gjort ett varje framsida. Och det är då den italienska termen diritto. För att mina italienska kollegor ska förstå det här. Och reverso. Alltså baksida. Så får de ett nummer. Och sen så sätter man katalogen om de är slagna i Rom. Eller om de är slagna i Ravenna. Det man ser då man tittar efter ett tag. Är att nästan alla de som är slagna med stampen D2 i Rom är i privata händer eller på auktioner. Nästan alla som är slagna med D2 R13 finns i arkeologiska fynd eller museisamlingar. Den tvingande slutsatsen här är att någon har fått tag i en stor skatt med rommynten och den har kommit ut på marknaden. De andra har lyckats räddas åt museerna. Det är så här vi kan spåra det här arbetet. Det tar tid, vi kräver stora databaser, det kräver mycket tålamod. Men till sist ser vi vad som är kriminella grejer och inte. Vi går till den där superregionala kartan igen. Och då blir det spännande, därför att det finns då bara 2 fynd i Italien. 2 i Ungern. 2 i Slovakien. 1 i Kungskilderiks grav i Tournai. Och det är en väldigt tjusig anläggning. Och sen så finns det dem uppe hos oss. Så här har vi någonting väldigt, väldigt spännande. Och precis på slutet av föreläsningen kommer jag komma tillbaka till det här. Men nu ska vi byta till ett annat väldigt spännande fynd. Och det är solidusmyntet från Store Backe. Därför att det ställer enorma tvivel på tidigare forskning. Nämligen det här med katastrofen år 536. När jag fick se det här myntet så kunde jag ganska snabbt identifiera det. Därför att på den här ikonografin har en stor förändring skett. För första gången är kejsaren rakt framifrån. För andra håller han det som sen ska bli ett riksäpple. I vanlig kungamytologi. Och det är kejsar Justinianus. Och han har slutat med den gamla traditionen att kejsaren kan kalla sig för divus,
alltså inte Deus, Gud, utan Divus, en gudomlighet. Utan han är direkt underställd Kristus kosmokrator, alltså världshärskaren. Han är autokrator, självhärskaren. Han är Guds företrädare på jorden. Det är en stor förändring som har skett. Och det här sker någon gång 537-542. Det vill säga efter den stora vulkanutbrottet 536. Efter Fimbulvintern, snöhagel och drivis, pest och så vidare. Så på något sätt har ett mynt som egentligen ska vara efter den stora guldboomen ändå lyckats ta sig till Storebacke. Vi kommer in på problematiken. Jag publicerade det här hos Blekinge länsmuseum naturligtvis. Och då kommer frågan. När arkeologer vill att 536 ska vara en vattendelare mellan folkvandringstid och vändeltid. När man vill att det ska vara ett stort brott i materiell kultur. Att vissa föremål helt slutar finnas. Man brukar säga att någonstans mellan 25-50% av befolkningen i Skandinavien har svultit ihjäl under Fimbulvintern. Det kan mycket väl vara riktigt. Men här kommer frågan. Den här hypotesen, att man gömmer den lilla symboliska solen för att få den stora solen att komma tillbaka, stämmer den verkligen? Det började redan 2001, då min kollega Mårten Axboe försökte göra gällande att nej, det är nog så här att man slutar att göra brakteater. Man slutar att ha solidusskatter därför att man har slutdeponerat skatterna på grund av 536. Och jag ställer mig väldigt tvivlande till det här. Därför att det här är ett typiskt sånt exempel på där arkeologer väldigt gärna vill komma med snabba slutsatser som tilltalar allmänheten utan att kunna verifiera det. Det här är Karl Barks farbror Joakim och Maja Kronan. Karl Barks prenumererade inte på National Geographic. Han hade inte råd, för Disney betalade honom så dåligt. Utan han åkte till kommunala biblioteket och läste National Geographic. Och han följde alla utgrävningarna i Majariket väldigt noga och gjorde serier av dem. Och han påpekar då att här kommer den här enkla logiken som kommer från de här amerikanska prekolumbianska grävningarna i Uxmal och Tikal på 50-60-talet. Gudarna är arga. Vi offrar ädelmetallerna. Problemet är att vi i Skandinavien vet redan att det är livsfarligt att ha guldet framme. Grannen kommer och eldar upp huset och mördar den direkt om guldet är framme. Man förvarar guldet i jorden, helst sönderklippt. Vi går vidare. Ja, det är askmoln som förmörkar himlen och sen är det ruiner. Och det märkliga är då att såna här grejer får enorm genomslagskraft i naturvetenskaplig debatt och arkeologisk debatt. Det här går fort. Helt plötsligt är det så att 536, de här simulerade sommartidtemperaturerna, därför att Fimbulvintern är inte en vinter, det är att det aldrig blir sommar på riktigt. Men då är helt plötsligt arkeologiska fynd av guldoffer ett belägg för klimatförändring. Och det är så här, jag ifrågasätter inte klimatförändringen. Det här vulkanutbrottet har ägt rum. Jag har inga problem med det. Det är bara det att vi vet redan att man förvarar guldet i marken. Det är kassaskåpet som står till buds. Om sen folk dör, ja då blir guldet kvar. Men vi kan inte sätta vagnen framför hästen på det här sättet. Vi kan inte flirta med allmänheten på det här sättet. Det är inte det vetenskapliga ansvaret vi har som arkeologer. Jag vill visa ett exempel på det här. Har man verkligen offrat guld? Då kommer en sån här grej. Barbarisk imitation av en bysantinsk solidus. Ett soloffer på Själland år 536. Jag skulle säga att det är högst osannolikt. Den barbariska imitationen av ett mynt för kejsar Justinianus har hittats i marken på Själland därför att det är det säkraste stället att förvara den. Vad som sen har hänt med ägaren kan jag inte svara på. Det är mycket möjligt att han har dött av svält efter 536.
Men den kausala relationen, den finns helt enkelt inte där. För att vi tittar på den justinianska pestens spridning, vi tittar på klimatkurvorna. Det är snarast efteråt, under den tidiga vendeltiden, där blev det riktigt bökigt. Och då lik förbaskat har det här myntet lyckats hitta sin väg till Blekinge. Så att 536 har haft långa efterverkningar långt in på vendeltiden. Det har dött jättemycket folk. Men jag tycker vi ska hålla skattgömmandet utanför det här. Därför att det blir larvigt, va? Vi ljuger för oss själva om vi påstår att det finns en kausal relation. Nå, vad kommer här nästa då? Jo, nu kommer det som är riktigt, riktigt roligt. 2018 rev man en biograf mitt inne i Como i norra Italien. Och då kom, jag har ju tidigare sagt att San Mamiliano-skatten var alla öländska skatters moder. Här kommer alla öländska skatters mormor. Och det är inte jag som har hittat på den termen, det är min italienska kollega. Och vi kommer till det. När den här skatten kom så blev den väldigt upphåsad. Det var på CNN. Det är alltså en tillbringare med exakt 1000 solidi. De 10 solidi som ligger högst upp är alla slagna för kejsar Olybrius som regerade i 9 månader 472-473. Innan man hittade den här kände man till 6 solidi för kejsar Olybrius överhuvudtaget i hela världen. Det är alltså en väldigt snäv grej som har hänt här. Och jag freeze-framade och såg att hela skatten var proppfull med stampidentiska mynt med ett fynd från Bläsingen på Öland. Så jag kontaktade länsantikvarieämbetet i Milano och sa, hörni, ni har nog hittat våra förfäders mynt. Ja, kan du tänka dig, sa de. Och den låg i våra förfäders tillbringare. Jag föreslår att du kommer ner och tittar. Och jag har nog aldrig blivit så glad som när jag blev bjuden att titta på det här. De kommer ut med 4 kilo guld i påsar i en stor plastback. Bara bonk på bordet. Och jag får gåshud och blir nästan gråtfärdig. Och min kollega på länsantikvarieämbetet i Milano, Dr. Grazia Maria Facchinetti, det är en väldigt duktig forskare. Jag har väldigt stor respekt för henne. Och här kommer det bästa. Italienarna är helt på det klara med att de absolut bästa parallellerna till det här fyndet, de finns hos... Nej, den 29, jag ställde in biljetten och då sa Facchinetti, du, det där är bara fake news. En vecka senare fick jag ett mejl. Hej, jag är instängd i min etta i Milano. Kan du scanna böcker åt mig? Och sen fick vi alltså kommunicera där hon i stort sett satt inspärrad i flera år. Så till sist i april 2022 fick vi träffas på 3 meters håll med masker på länsantikvarieämbetet. Och hon har under tiden publicerat den första publikationen på italienska. Och jag kan inte nog hylla hur duktig den här kollegan är. Hur bra hon är på att hitta fel i ens argumentation. Där hon hittar fel i våra sätt att tänka och resonera. Och man kan dessutom själv påpeka, du, här har du gjort fel. Och hon bara, ja visst, då ändrar vi det. Den grejen hon har gjort som är 100% rätt är att hon kan visa på stratigrafin i tillbringaren. Och det gjorde hon med att fixa en kaffekittel och encensmynt och tygrullar. Och det är väldigt övertygande det hon visar, hur de här mynten har legat i textilrullar och staplats i den här tillbringaren i en meningsfull ordning. Och de yngsta mynten ligger högst upp. Alltså det blir inte bättre än så här. Sen. I skatten för en gångs skull har de stampidentiteter. Men de har de grejerna som sitter runt hängen. Och de har hackguld. Det brukar inte finnas i italienska skatter. Ibland de här 1000 solidi, så när jag började leta stampidentiteter. Man gör det enkelt för sig, man tar de ovanligaste först. Det går fortast. Den första jag tog blev napp direkt. Det är vårt mynt från Blekinge. Det finns en sån av 1000
i Comosskatten. Och vet du vad de har där? Jo, de har ju som av en händelse precis de här grejerna man ska sätta äglarna på. Det vi väntar på nu är XRF-analysen. Så just nu håller doktor Facchinetti på att ta mynt och föremål för att få till XRF-analyser i Trieste. Och vi har möjligheten att göra samma sak i Sverige. Jag hoppas väldigt mycket på att Blekinge länsmuseum kommer att vara engagerade i och med att de sitter på en av dessa absolut unika föremål med en sån stor forskningspotential. Och ibland måste man ha tur och allt sådana här tråkigt arbete betalar sig. För att till sist, det som kommer att hända nästa år är att jag blivit inbjuden att vara visiting fellow commoner på Cambridge. Så att jag kommer kunna sitta i ett halvår och skriva en bok på engelska. För att jag måste översätta doktor Facchinettis text på italienska. Och då kommer vi kunna ta materialet från Blekinge, från resten av Skandinavien. Matcha det stamp för stamp med XRF-analyser för att kolla om även legeringarna stämmer på de olika mynten och hängerna. Så med detta tänker jag sluta och försöka svara på era frågor. Ja. Jag tänker nog tvinga museichefen eller den arkeologiansvariga åtminstone ställa retoriska frågor. Ja. Frågan är, vad finns det för affärsmässig bakgrund till det här? Ja, det gäller att bjuda under de andra. De här legosoldaterna är billiga. Det är legosoldater. Och det är så här, det är inte tack vare hundarna och dem vi kommer kunna komma in. Utan det är deras frånvaro. Myntinflödena som vi kan spåra, nota bene, återigen. Vi måste vara försiktiga för allt det nersmälta guldet kan vi inte säkert säga vad det är. Men i fallet Öland i alla fall så är det en kausal relation med att Attila och hunneriket försvinner och att mynten helt plötsligt kan komma in. Det har funnits en spärr mellan oss och Italien någonstans på ungerska pustan och Istrien som gör att det går att ta sig in. Den här teorin som man har lanserat på Öland är med att produktionen av lädervaror till romska armén skulle vara liksom det som man skickade iväg mot romarriket och sen fick tillbaka med att Ulf Hagberg. Ja, Hagbergs läderteori. Ja. Jag har publicerat Skånes solidé. Och det är den här teorin om korna kontra teorin om lönerna. Och problemet med den är att den förutsätter en enorm materiell bas som man måste kunna spåra. Du ska kunna visa det betestrycket, du måste kunna visa de anläggningarna, du måste kunna visa de läderberedningsredskapen. Du måste kunna visa båtar, hamnanläggningar, du måste kunna påvisa motsvarande dokumentation i Notitia Dignitatum. Du måste kunna visa hur det här har förts ner för Weichsel och Neisse och så vidare. Alltså bevisbördan för läder, Hagberg, ylle, tidigt argumenterat av Frans Herrsen som sen släppte det. Eller päls, Michael Metcalf. Och hans variant var ju att Småland var ett uppbördsområde för päls som sen har gått via Öland över. Och då är det så här, då ställer man sig frågan, om en romersk kejsare klarar av att regera i 9 månader och vi vet att han är omgiven av en barbarisk livvakt,
Och den militära statsapparaten kan bara fungera med de här mynten. Varför i fridens namn ska vi då i sån enorm stor skala för 13 000 solidi köpa päls? Alltså handelsargumentet stöter på patrull i den bemärkelsen att de volymer som krävs måste lämna något form av spår i den materiella kulturen. Med uppbördsområden, fraktområden och så vidare. Och vi hittar inte motsvarande saker. När man byggde miljonprogrammen i Stockholm grävde man ungefär 3000 gravar. Det är det som kallas för rapportberget på Riksantikvarieämbetet. Om vi räknar antalet klofalanger man har hittat i brandgravar från folkvandringstid. För björnpäls, lodjurspäls och så vidare. Det är försvinnande få grejer vi har att utgå ifrån. Det är, kort sagt, jag har jobbat väldigt mycket och har skrivit många publikationer. För övrigt, om ni är intresserade, alla mina publikationer går att ladda ner som pdf-er på antingen ResearchGate eller Academia. Och där har jag gått in i detalj de här olika teorierna. Kort sagt, de håller inte streck och stringens därför att bevisbördan är så enormt tung gentemot den. Ja. Det måste vara ganska stora följen som ger sig iväg från Blekinge, Öland, Gotland. Eller går du där iväg själv? Nej, jag tror inte att det är stora följen, men det beror på vad är ett stort följe. Om vi räknar som Försvarsmakten gör, jag tror inte man får iväg mer än en bataljon i taget. Man har räknat att det bor ungefär 20 000 människor på Öland under den här perioden. En bataljon är väl vad? 500-600 personer. Jag tror inte du får iväg mer. Sen, vilka är det som åker? Det är nästa spännande fråga. Och då är det lätt att tänka på Röde Orm och Franske Bengtsson och du vet det här att det oroliga unga män lämnade och det var bäst som skedde och så vidare. Men det är nog en sanning i det, men det är inga barnkorståg det här. Man har med sig erfarna människor som har varit där förut, därför att det kan gå fel. Och inte nog med det. Vi vet vad som händer när det går fel. Sankt Severinus krönika från 482 beskriver hur en romersk kontingent lämnar sin befästa stad i norra Italien på gränsen mot Österrike för att hämta sitt stipendium, alltså sin utbetalning. Och de avtågar. Sen får Sankt Severinus en vision. Sen rinner det blod ner för forsen och han gråter. Och då vet alla att den där förbandet kommer aldrig tillbaka. Så någonting, alltså vi har en romersk distinkt biskopskrönika, en pålitlig källa av att ett romerskt militärförband har försökt att gå och få betalt och någonting har gått fel på vägen och de har inte kommit tillbaka. Och då kommer nästa spännande fråga. Hur många av de här människorna har lyckats komma tillbaka? Max 10%. Men, låt säga att vi har 60-70 Det är tillräckligt för att orsaka kaos i samhället. Om 60-70 personer kommer tillbaka. Du är släkt med dem. Och problemet är väl snarast det här. Du är släkt med dem. Det är därför du har skickat dem. Och du har skickat andra släktingar med dem. Problemet är vad som händer med arvsordningen hemma. Har alla fria män som har pengar på fickan och militär erfarenhet rätt att äga jord? Har alla rätt att ingå äktenskapsallianser? Har alla rätt att föra släkten och jordägandet inom släktens talan på tinget och så vidare? Alltså problemet att återintegrera de hemvändande veteranerna är ett konstant problem i det här samhället. Och de har nog inte alltid lyckats med det här. Det finns 18 borgar på Öland. De är inte till för att skydda mot en extern fiende. De är till för att skydda sig mot grannen. Jag är inte säker på
om vi tittar på såna här ställen. Nu ska vi se här. Det där vill jag absolut inte. Det var en länk. Det var dumt. Där kan vi släcka den. Vi tar den där. Den är enkel och bra. Jo, en sånt här område som Skandinavien. Ravlundaborna med allt sitt guld. Är de verkligen kontanta med dem på Svartemord? Eller de som sitter på kyrka? Eller de uppe i Västra Vång? Frågan är om ens de på kyrka är kontanta med dem i Västra Vång. Men de försöker säkert. Det är nog riktade äktenskapsallianser och så vidare. Men det är nog ganska mycket ont blod ganska snabbt. Det här är väldigt konfliktbenägna människor. Ja. Tack för ett jättebra föredrag. Jag har en väldigt nyfiken på den här kartonenkretsen. Det är väldigt spännande att säga något mer om det. Kan man tänka sig att det finns ett eller annat som kan kopplas till den här kretsen som finns i museisamlingar? Ja och nej. Alltså det myntet som är oldsaksamlingen i Köpenhamn är ju bevisligen inköpt ur S.A. Smiths dödsbo. SOM sitter på det här ur Wilhelm Söderströms dödsbo. Sen finns det föremål i Lund som inte har någon proveniens. Och sen det som jag verkligen... jag fick ett stipendium från Berit Wallenbergs stiftelse att undersöka riksheraldiken och grundaren av Svenska numismatiska föreningens samling, baronen August Wilhelm Stiernstedt. Därför att 1849 hittar han en jätteovanlig solidus för Konstantin den andra som han lämnar in till SOM som han hittar i Gåsingens socken i Sörmland. Sen när han dör så säljs hans antika myntsamling till en boskapsbaron i Texas. Och den finns på University of Texas at Austin. Och jag satt där i en månad och gick igenom 33 solidi ur den samlingen. Några är helt säkert från Öland. Några kan vara från Gotland. Några är från det svenska fastlandet med största sannolikhet. Jag kan inte säga säkert. Men svaret på din fråga är, är det sannolikt att fyndmynt från Blekinge har hamnat i stora svenska myntsamlingar? Ja, mycket sannolikt. Och Otto Smiths samling är väl kanske den första man vill titta på. Ja. I alla fall inom synhåll. I alla fall så de kan se det. Det utgår jag ifrån. Det är ju så här. Många gånger offrar man ädelmetaller i våtmarker eller liminalområden och utmarker och så vidare. Men det är ändå så att du har någon form av kontroll över det området. Jag menar, om grannen går dit och rotar med en lykta på natten, då ser du till att han slutar upp med det. Ja, där kommer den spännande frågan. Och då är vi tillbaka vid H.C. Andersens elddonat. Kan man komma tillbaka? Kan man klättra? Kan man på något sätt göra en karriär i det här släktsamhället och bryta sig in? Det är en väldigt bra fråga och jag kan inte svara på det. Jag tror att det är osannolikt, men jag vet inte. Jag tänkte att det borde ha kostat att resa. Ja, men samtidigt är det så här. Om en rik släkt ska skicka ut en hel bataljon, 600 män, de får nog betala och öppna plånboken för att fria män ska riskera livet och följa med. Ja, det är nog så att det finns någon form av protofrälse med folk som har råd att ha en sån här utrustning. Det är de som får åka. Men det är även så att en sån här släktledare som kan skicka iväg andra söner, tredje söner och så vidare, han får nog betala för utrustningen. Och då är vi tillbaka till de här
frågorna om de här offren i Sösdala. Det är 8 sadlar som har förstörts i Sösdala. Det är sannolikt att det är en person som äger alla de 8 sadlarna och kontrollerar det. Det är inte så att det liksom är som i en västernfilm med 7 män red förbi, va? Utan det är någon form av hierarkiskt ledarskap bakom det här. Det tror jag nog. Ja. Är du en av de få som kommer tillbaka efter att ha rest? Även om du var bondeson när du åkte så har du nog ganska mycket makt när du kommer tillbaka. Du är en jättebesvärlig person när du kommer tillbaka, oavsett om du tillhör den ledande släkten eller bara en underhuggare. Mm. Därför att oavsett om du hör till den ledande släkten eller är en underhuggare, så finns det en anledning till att du kommer tillbaka. Och det är att du vill ha en större andel av makten där hemma. Annars hade du kunnat stanna. Så att, visst är det så. Det finns ett distinkt motiv för att åka iväg. Det finns ett distinkt motiv för att komma hem. Och det handlar om en riskkalkyl och hur mycket utdelning i makt det skulle kunna ge. Så mina vänner, nu tycker jag att jag är klar. Tack så jättemycket Svante för att du ville komma hit och berätta om det här för oss. En fantastiskt spännande föreläsning. Jag vill börja med att säga att det här sena myntet som vi var inne på, som Svante har kopplat ner till Italien. Det finns ju också här ute i vår utställning att titta på idag. Så spring inte hem utan ta en lov runt och ut i utställningshallen så ska ni få gå och kika på det också på riktigt. Och tack alla ni som har kommit hit och lyssnat idag. Och tack även ni som sitter där hemma. Nästa vecka så kommer det inte vara en traditionell föreläsning som vi har idag. Utan då kommer det bli en visning utav utställningens samlade saker. Så lite försmak idag när ni går ut och kikar på myntet. Men sen så får ni liksom följa med i Blekinges långa 9000-åriga historia under nästa vecka. Så att då kommer det heller inte att streamas. Tack så jättemycket för idag.